Jag sitter här med lagkaptenen Mattias Tholin i den nya härliga Stiga Sports Arena. Hej! Visst är den härlig, den här arenan? Ja, det är stor förbättring från förra året och åren innan. Nej, vi är skitnöjda. Hur nöjd är du med din inledning på säsongen? Ja, det är för mycket upp och ner. Alltså, vi gör jättefina prestationer med för lite djupa dalar. Vi har svikit publiken tycker jag några gånger här på hemmaplan. Det här vi ska vara som bäst och visa upp oss. Det ska vara tufft att hämta poäng, men så att, är lite för mycket upp och ner. På tal om tufft, det här. Ja. Vi knackar lite grann. Det låter rätt mycket om golvet. Ja, men det är ganska hårt. Det är hårdare än vad vi är vana med. Så att, och träna här varje dag, det sliter på kroppen. Jag förstår att spela en match, det är inga problem. Liksom. Det är mycket adrenalin, det kommer man undan med. Men att komma hit, träning efter träning, så... Jag har aldrig sett så mycket skydd och så mycket svullna armbågar och blåa höfter. Och så att, nej, det är lite för hårt. Och det har betydit att ni har flyttat lite träningar? Ja, vi hoppar lite mellan arenan, Guifallen, Älvfolk. Så att vi är lite överallt. För att skona kropparna helt enkelt? Ja, det är väl våra läkare här, sjukgymnaster och har liksom, ja, men, visat att det behövs förändring. För att man är ju liksom... Jag är ju 30 år. Det är liksom snart går väl någonting sönder. Så. Det ska vara mjuka mattor istället för din del. Ja, verkligen. Det är på tal om nya hallen. Det är många som undrar hur det ser ut bakom. Nu är vi här inne. Ska vi ta en sväng in i omklädningsrummet och kolla? Ja, ni är välkomna. Då tar vi och rör oss in här bakom kulisserna. Och på tal om då, när man kommer in lite här bakom och omklädningsrum. Det är lite heligt för ett lag att ha ett omklädningsrum som sitt eget kryp in. Stämmer det här också? Ja, men så är det väl. Det är väl en liten... Ja, vad ska man säga? En liten... Du kan gömma dig. Du har lager, du känner alla utan och innan. Från allting där ute. Kommer in hit, du vet exakt hur det fungerar. Så att det är en liten trygghet. Men... Vem är det som bestämmer vart killarna ska sitta? Är det du som lagkapten? Ja, vi har ju lite mindre är de ju inte, men... Lite yngre, det brukar vara här borta. Sjöbrink styr på den här sidan. Tycker han gör det hyfsat bra. Och då är oldies-sidan på andra sidan? Vi har ju kanske bästa platsen i omklädningsrummet, det är ju det här hörnet. Här sitter de etablerade stjärnorna liksom. Stjärnorna? Ja. Vi har fått lite frågor också. En del som undrar lite grann vem som bestämmer det vi hör nu i bakgrunden. Musiken är ju... Det är ju Lindgren. Det är Jesper som är DJ. Sköter han det då? Han sköter det bra tycker du? Han sköter det jättebra. Det här med ritualer innan match. Många har egna påhitt och allting. Vem har mest ritualer och påhitt innan match? Ja, det finns väl lite smått och gott lite överallt. Men jag vet inte om jag ska... Jag tror inte det vill... Att de vill att det ska komma ut liksom. Det är mycket så här att man ska hålla för sig själv och det. Men... Nej, det finns lite smått och gott hos alla, så att det är nog ganska jämnt. Hänger det ihop också när man ska ta in och ut från omklädningsrum till match och allting? Ja, precis. Det är lite så. Det vi ser ju här, med tanke på att det heter Stiga Sports Arena, vi har ju ett litet pingisbord här. Vem är pingismästaren? Jobark spör väl Erik nu, så att han är väl... För tillfället mästare? För tillfället, ja. Hur går kvällens match? Vi vinner med 4.